souvent des gens. Det finns vägar som är lätta, de flesta väljer att gå. Förstår det med stolthet till en fotbollsstorlek och sväljer det något. Varken vill eller kan passa in i era klippdockskläder. Blir inte dy eller vegan, bara för ditt på världen. Skapar mitt eget mitt i mitt liv, spiller min tid. Håller hårt på om jag vill komma dit, sticker jag hit. Sätter ner fötterna världsvant, det blir sprickor i marken. Försöker fånga mig själv, vi kan inte vara stilla på handen. Så lägga vila på natten, andra bygger sin mall. Vissa ser till att slå det första, andra dygga på vall. Men jag står mitt i mellan skåda med gula perspektiv, men vanligen matar mig med. Så slutar det med skit. Jag och jag vill lägga till där det är för jämna stormar vilt och skapa tankar tillsammans som skulle skrämma doktor Finn. Passivitet är min bästa vapen mot mitt eget jag. Vägar tvinga vårt startskap men skriver mitt segertag. Så var det jag, jag är du. Jag är den andra och vem är du? Svara nu, känner vi samma sak? Va? Ja, klart. Ja, då säger vi så. Så kan vi komma överens om att jag känner dig då. Så var det jag, ja. Vem är du? Jag är den andra och vem är du? Du, svara nu, känner vi samma sak? Va? Ja, klart. Ja, då säger vi så. Så kan vi komma överens om att jag känner dig då. Vet du hur förstörda blir det? Världen styrs av din förvåg. Du vet inte vad smärta är förrän den kommer inifrån. Vi klipper upp.